Men disse grymme ritualene der fostre tas ut, parteres, offres. Det skjer også i voksenmiljøer, ganske dekadente, pengesterke miljøer. Så har det vært høyt oppsatte personer som er representert, og høyst respektable yrker på alle sett og vis. Södertälje 1993. Polisen gräver i ett skogsparti på jakt efter nedgrävda barnlik. En ung flicka har hävdat att en satanistisk sekt utfört rituella övergrepp på barn och sen mördat dem. Men polisen hittar inga barnlik. Påståendena kommer i en våg av liknande uppgifter. Barn ritar teckningar på vuxna som äter barns inre organ. Medierna fylls av bestialiska mord och övergrepp. Påståendena om satanistiska och rituella sexer... Polisen uppger söka efter mördade flyktingbarn i ett skogsområde. Ritualmord förekommit i minst tre svenska städer. Några år senare har det mesta tystnat. Anklagade har friats i polisutredningar och framförallt har fortfarande inte ett enda av dessa påstådda barnoffer återfunnits. Mikael Ryging har kartlagt samtliga fall av dödligt våld sedan 1990. Nej, jag känner inte till något sånt fall. Tyvärr är det så att det dödas barn i Sverige varje år. Och ibland så kan det vara ganska hemska mord. Men... Något rituellt mord på barn har inte jag hört talas om. Men det finns en rörelse där övertygelsen om mäktiga satanistsekter fortfarande lever. Det kan ju vara alltså vissa ritualer som män kan ha. Och i den här ritualen så ska de kanske ha ett barn att förgripa sig på. I Sveriges mest inflytelserika feministorganisation tror man på satanistiska pedofilnätverk som en utbredd företeelse i det svenska samhället. Det kan ju vara en grupp män som är utklädda på ett speciellt sätt, som har vissa rituella grejer för sig, som kanske till och med drogar ner. Och det kan vara barn, det kan vara ungdomar och det kan vara kvinnor. Nej! Men denna rörelse som samlar mer än 150 kvinnor och tjejjourer över hela Sverige har också fått huvudansvaret för att ta hand om våldtagna och misshandlade kvinnor. Caroline vet vad som kan hända när detta uppdrag krockar med övertygelsen att satanister infiltrerat regeringen, polisen, ja hela det svenska samhället. Jag ville bara dö. Slippa allting. Jag kommer ihåg att jag skrev avskedsbrev till alla mina släktingar hemma. Det som skulle ha varit ett sommarläger för våldsutsatta flickor slutade med en flykt. En flykt i skräck undan det mäktiga pedofilnätverket. De två ledarna preciserade hela tiden att detta måste du tro på. Du må tro på det. Feministiska systrar, kvinnor, tjejer och övriga. Jag heter Irene von Wackenfeldt och är ordförande för ROX, Riksorganisationen för kvinnojourer och tjejjourer i Sverige. Vi är en stor, aktiv kvinnorörelse. Vi är nog den största kamprörelsen som du har i Sverige idag. Med cirka 7000 medlemmar. Och det är en stor kraft i det, kan man lugnt säga. Till Jens Orback vill jag säga, vi tänker flåsa dig i nacken. Så vi är verkligen en kamporganisation. Och vi är en opinionsbildare. Och vi är en feministisk rörelse som inte tänker tystna. Kvinnojourerna i Sverige är ideella föreningar och bygger på frivilligarbete från engagerade kvinnor. De finns i nästan varannan kommun och har sedan länge varit det enda stället dit våldsutsatta kvinnor kan vända sig. För riksorganisationen, ROX,
har den ideologiska skolningen av medlemmarna alltid varit viktig. Det som sker i krig, det sker i det tysta i fredstid. Men när det blir krig, då är det liksom helt okej att göra, liksom, använda våldet helt öppet. Är det ett krig? Ja, det tycker jag. Ibland kan jag säga så här att det här är ett, vi har ett inbördes världskrig. Och det är ett könskrig. En känd tjejjour inom rörelsen har varit Bellas vänner i Umeå. De aktiva på jouren hade inspirerats av en fiktiv romanfigur som heter Bella. Och som efter att ha tröttnat på manligt förtryck bestämmer sig för att ta saken i egna händer. Hon börjar avrätta män. Det var med Bellas vänner Caroline kom i kontakt under en period då hon hade det som allra svårast. Det var väl att jag mådde så dåligt för jag visste inte om jag skulle fortsätta leva eller inte. Och jag ville ha någon att prata med och liksom få lite vägledning. Caroline mådde dåligt på grund av övergrepp i barndomen. Om det vill hon inte berätta mer. Men hon har länge velat berätta vad som hände när hon kom i kontakt med Bellas vänner. Hon var 16 år och visste inte riktigt vad en tjejjour var. Hon hittade deras hemsida på internet. Där erbjöd de stöd till flickor som varit utsatta för våld och sexuella övergrepp. Och först trodde Caroline att det var en professionell verksamhet. Även om jourtjejerna kunde vara aggressiva. Men liksom, för att någon har varit utsatt för övergrepp så betyder det inte att alla blir utsatt för övergrepp. Men de liksom vände liksom alla killar och män var svin. De var väldigt så här feministiska. Vad tänkte du när du sa de här sakerna? Jag tänkte mest att det stämde inte med min värld. Inte den jag levde i. För jag har träffat många människor som var bra. Caroline fick veta att det hon råkat ut för som liten är ett av de grövsta uttrycken för det patriarkala förtrycket. De sa att det handlar om mäns kvinnohat. Alla kvinnor drabbas av hatet. Vi utsätts bara för olika grader av förtryck. På en kvinnojour så är det inte så att jag sitter där och tror mig veta bäst inom detta område, utan jag sitter där som kvinna som lever idag i ett samhälle som har en över- och underordning. Jag är lika mycket utsatt utav det patriarkatet som vi har i vårt samhälle. Tanken att kvinnor måste förenas i systerskap är central inom ROX. Systrar stödjer medsystrar i kampen mot manligt förtryck. I Bellas vänner var också tjejer som själva hade råkat ut för sexuella övergrepp engagerade. Nu skulle de hjälpa Caroline. Hon blev erbjuden att vara med på ett sommarläger. Och det nappade jag på. För jag kände att jag mådde ändå bättre och jag ville liksom gå steget över. Jag ville liksom få det helt bli klart med mig själv. Så beslöt jag mig för att vara med på läget. Men när Caroline kommer till kursgården är stämningen upprörd. Jourtjejerna säger att lägret har hotats. Ja, när jag kom upp till Umeå så var det kaos när jag kom upp. De hade blivit hotade av några som inte visste vilka det var. Vem sa det här till dig? Det sa de som var föreståndare för Bellas vänner. Vilken typ av hot menar du? Det vet jag inte redan. Men sen blev man ju mer och mer rädd. Man hörde liksom att man kunde bli dödad. Man kunde liksom bli utsatt för andra saker. Och att man kunde bli torterad. Man kunde... Ja, de var farlig helt enkelt. Vad hände med det här lägret då? Ja, det blev inget läger överhuvudtaget. Det blev en flykt. Kursgården lämnas under tumultartade former. Tre av ledarna för lägret tar med sig Caroline och en annan flicka som vi kan kalla Anna. Caroline säger att hon inte vill följa med, men inser snabbt att det inte är upp till henne själv. De tar hennes mobiltelefon och säger att hon inte får ta kontakt med någon. Jag bara får åka hem och jag bara får gå ut. Men det var farligt. De
De blev arga på mig och liksom tyckte inte jag tog situationen på allvar. Flykten börjar och Caroline är med, trots att hon fortfarande inte vet varifrån hotet kommer. Och nu börjar hon bli rädd för jourtjejerna. De var inte stabila för 5 år. De liksom tappade kontrollen. De blir jättearga och skrek och det var obehagligt. De hade med sig knivar när vi åkte från Umeå. Och det tror jag inte en vanlig människa som är stabil hade haft med sig. Och de hade med sig en massa tabletter och alltså det blev så konstigt. Vad skulle de ha knivarna till? Om någon skulle komma och ge sig på oss. Och tabletterna? Det skulle vi ha till oss så vi skulle kunna sova och hålla oss lugna. De som ska beskydda Caroline och Anna under flykten är 2 medlemmar i Bellas vänner och en känd feminist. Caroline känner ingen av dem. När de söker skydd på en kvinnojour utanför Stockholm tror hon fortfarande att det snart ska vara över. Och då åkte de från Bellas vänner. De åkte iväg på massa möten på dagarna med den ena tjejen då. Och de pratade, de skulle hitta hjälp så vi kunde ta oss vidare. Och då satt jag inlåst med någon tjej som vaktade mig då. Varför skulle du vara inlåst? Det var farligt att gå ut. Man var jätterädd. Man visste liksom inte vad som kunde hända eller någonting. Så man lyssnade på dem och gjorde som de sa. Man ville liksom inte vara i vägen eller störa eller så. Caroline vet inte hur många dagar de gömmer sig på kvinnojouren utanför Stockholm. Men plötsligt får hon veta att Sverige är för farligt. De måste ut ur landet och flykten fortsätter till Norge. Och nu får Caroline veta varifrån hotet kommer. Ett mäktigt pedofilnätverk. Medlemmarna är högt uppsatta män. Politiker, företagsledare och domare. Och de är satanister. Anna är ett av nätverkets offer. Nu vet pedofilerna att Bellas vänner är på väg att avslöja vilka de är. Och därför måste alla tjejerna dödas. Den här föreställningen om mäktiga nätverk som förgriper sig på barn i satanistiska ritualer är väl spridd inom Brox. Har du träffat flera offer för rituella sexuella övergrepp? Det har säkert de flesta kvinnojourerna mött. Alltså vi har ju en stor grupp kvinnor som vi brukar kalla för gömda kvinnor. Det finns särskilda kafékvällar där jourkvinnor riktar sig specifikt till offren för rituella övergrepp. Bilden av satanistiska ritualövergrepp spreds inom rörelsen i början av 90-talet. Inte minst när den kontroversiella forskaren Eva Lundgren började hävda att detta var ett utbrett fenomen. Att det är en del organiserad verksamhet omkring sexuella övergrepp och rituella övergrepp, det är inte jag i tvivl om. Och att detta ofta också är kopplat till kriminaliserad verksamhet, pornografiska framställningar, vapensmuggling och en del sådana kombinationer, det är jag också helt övertygad om. Och också att det är ett mycket större fenomen än det anas. Men det som är riktigt ille att tänka på omkring detta, det är ju alla de unga människorna och barnen som är involverade i detta här. Bellas vänners hemstad Umeå hade i början av 90-talet också skakats av satanistanklagelser. En ung kvinna anklagade med Umeå kvinnojours hjälp först sin pappa och till slut över 20 andra personer i Umeå för rituella övergrepp. Samtliga utpekade friades från anklagelserna. Men på Umeå kvinnojour var man ändå övertygad. Bara för att man inte kan bevisa att saker och ting har skett så innebär det ju inte att man kan säga att en persons trovärdighet är förstörd. Det är mycket som vi inte kan bevisa som händer och sker.
Och nu är det nästa generation lika övertygade jourtjejer som är på flykt med Anna och Caroline. I Norge får Bellas vänner hjälp av den välkända ledaren för de norska kvinnojourerna, Tove Smådal. Det jag fick besked om var att det var kvinnor på flykt. Och denna person har ju jag stor trovärdighet till, och när hon säger att här är det livsfarligt och disse tränger beskyttelse, så ställer man inte fler spörsmål. Då bara tänker man säkerhet. Tove Smådal vill inte avslöja namnet på den person som ringer. Men samtalet kommer från ett svenskt departement och gör att hon agerar direkt. Och Tove Smådal är användbar för Bellas vänner. Välkänd och med hög trovärdighet i Norge kan hon utan större problem få igång hela den kedja av insatser som jourtjejerna ska komma att kräva. Det första samtalet går till byn Kongsberg. Här på kvinnojouren hade man aldrig varit med om sån dramatik som när de fem tjejerna kom på flykt från Sverige. Allt var hemligt. De som jobbade här fick bara besked om att det var hög beredskap, och då ville gärna hur som då var fungerande ledare, ville gärna ringa politiet, för det är vanligt när vi får in kvinnor med hög beredskap, så ringer vi till politiet för att sifra att vi har inne något som kan bli vanskligt, och det fick vi inte lov till. Enligt Bellas vänner är det satanistiska nätverket så mäktigt och har sådana förgreningar att man inte ens vågar kontakta polisen i Norge. Samtidigt menar de att det är risk för att kvinnojouren när som helst stormas av de män som är ute efter att döda svenskorna. Caroline och Anna hålls inne på rummet och mår märkbart dåligt. Pratade ni med varandra någonting? Ja, fast inte så mycket. Vi fick oftast inte vara själva. Det var alltid någon som var med här, och var lite svårt att komma in på samtalsämnen. Vad ville du säga till henne? Jag ville fråga henne vad vi gjorde här. Jag ville bara åka hem. Det var det enda som snurrade mitt huvud. Det verkade slitna och hade psykiska problem, och hur skulle vi kunna hjälpa dem? Och det kunde vi alltså inte, för de ville inte att vi skulle snacka med dem en gång. De var för sig själva. Situationen blir snart ohållbar, och redan dagen efter är de på väg till en ny kvinnojour. Och nu får Tove Smådal för första gången veta varifrån hotet kommer. Men nu har historien utvecklats. Det satanistiska pedofilnätverket har förutom rituella övergrepp också offrat spädbarn. De snackar ju också om att i vissa miljöer så födde någon jenter barn som blev offra. Och att de kanske trängte en del av dessa jenterna som då var modna och kunde föda barn. Alltså att det här pedofilnätverket ville att flickan skulle föda ett barn åt dem. Det var väl påståendet om att hon hade också född ett barn. Anna ska alltså ha fött ett barn som satanisterna offrat. Vem var det som berättade historien om de här övergreppen för dig? Det var en av de som var ledare på lägret som fortalte den. Jag snackade inte med jentene selv. Jeg var jo en organisator for å finne trygge oppholdssteder til de. Tove Smådal, som nu börjar betvivla hela historien, pressas hårt av Bellas vänner. De to ledarna presiserte hele tiden att dette må du tro på. Du må tro på det. Ifrågasatte du historien? Ja. Och de ville också att jag skulle förstå hur farligt det var för både för alla de fem. För de trodde nog att halva Sverige, det var överdrivet, men att väldigt många i Sverige var på jakt efter dem. För att skada dem. Ja. De var paranoid rädda. Var rädslan äkta? Ja, jag upplevde det, och efter vart så upplevde jag väl att det blev en sån massesuggestion bland dem om att
De satte upp varandra. Att barn och kvinnor dödas i de satanistiska riterna och att kvinnor tvingas föda barn som sen offras återfinns också i en bok som Eva Lundgren har varit med och skrivit. Men när du säger att man gör kvinnor gravida för att använda fostret, på vilket sätt använder man fostret då? Som ett offer. Och det är ju, det kan spela på många ting, alltså för att få liv, virilitet, kraft, som om man ger liv, offer något. Alltså det är liksom en gammal offertanke, men så kan det till exempel vara. Eller själva spänningen kan ju också vara knutet till detta här. Och bevega sig utanför gränsen för det man kan och har tillåtelse till och så se liksom ta livet i sina egna händer på detta här. Men man dödar barnet? Eller ett foster. Eller, och det kan också vara djur, det kan det ju vara. Men då syns ju vi det är mycket mindre extremt. Människooffren beskrivs ingående i boken. En gravid kvinna får sömntabletter för att satanisterna sen ska skära upp magen och ta ut fostret som offras. Barn hängs upp i köttkrokar, styckas levande och får tabletter som gör att de exploderar. Och allt detta ska ske mitt ibland oss, i ett garage eller på ett hotell. Trots det har inga offer återfunnits. Vad skulle du säga om omfattningen av de här? Nej, men det kan jag inte riktigt värdera. Omfattningen och det kommer vi nog aldrig till att kunna göra. Trots ihärdiga försök har Bellas vänner misslyckats med att övertyga Caroline om att hon varit utsatt för pedofilerna. Jag förvägrade liksom det man sa. De trodde inte på mig när jag sa att det inte var stämde. Vad sa de? De sa att det inte var mitt fel och de började liksom gå på åt andra hållet och ändå berättar Bellas vänner för jourkvinnorna i Norge hur både Caroline och Anna varit utsatta för pedofilnätverket. Jag fick veta att de var drapstrua och förföljt av möjligen en grupp pedofiler och att de hade varit utsatt för mycket våld. Fick du veta om alla fem var hotade av pedofiler eller om det bara var några av dem? Det var tre kvinnor som på en måte var beskyttare och så var det två som var mest truet och som hade varit utnyttjat i det miljöet. Samtidigt försöker Bellas vänner övertyga Caroline om att hon har trauman som måste bearbetas. De vill att hon ska berätta om övergrepp. I sin dagbok beskriver hon hur en av jourtjejerna skriker på henne. Hon var arg. Jag blev så jävla rädd, skriver hon. Problemet är bara att Caroline inte förstår vad hon ska berätta för att ledarna ska bli nöjda. Man visste inte vad de ville höra. Det var deras tankar som räknades. Och vad de ville liksom hela tiden ha fram någonting vad man skulle berätta för dem. Och det kändes lite pressat. Caroline var förvånad över hur lite det verkade betyda vad hon själv ville. Att jourkvinnorna verkade så säkra på vad som hade hänt i hennes liv och vad hon behövde för att må bättre. Men forskaren Margareta Hydén, som själv arbetat på en kvinnojour, mötte många kvinnor som hade svårt att göra sig hörda på jouren. Det var ganska styrda samtal som man skulle föra där, därför att det fanns en väldigt tydlig uppfattning om vad det här vad det var frågan om med våld. Att man visste det väldigt tydligt. Och där kunde då hon säga att jag kände inte igen mig i det. Och jag kände så lite igen mig i det så att jag tyckte det var liksom svårt att hänga på de där samtalen. Det var väl mest deras tankar, deras tro om hur det skulle se ut. Hur livet skulle vara. Alltså, vad sa de då? Ja, det kändes liksom. Så de hade redan svaren på frågan som de ställde. De liksom hade deras plan vad man skulle säga. Så det känns som man blir liksom inrutad. Men ROKs ordförande ser inget problem med att jourerna på förhand tror sig veta det mesta om vad en hjälpsökande kvinna har genomgått. Och det gäller oavsett vad hon har varit med om.
Enligt Rox är det allt ifrån misshandel till incest olika grader på samma skala av manligt förtryck. Det är ungefär som vi brukar säga. Vi har lyssnat på kvinnor varje dag i så många år. Och ibland, och det är samma berättelser, samma struktur, samma mönster som går igen hela tiden. Så vi nästan skulle kunna lägga kalkerpapper under så här ser det ut. Faktum är att Rox använder sig just av vad som kan liknas vid ett kalkerpapper. En mall som används när kvinnans situation ska analyseras. Man anser att kvinnans relation till förövaren är en process där hon stegvis hjärntvättas. Så att hon med tiden kan acceptera våldet, se det som normalt. Teorin som kallas normaliseringsprocessen har utvecklats av Eva Lundgren. Han förskyver gränserna och hon har hans glasögon på sig. Så eftervärt så sitter han här uppe i hennes hode. Hans tankar blir hennes tankar. Hans känslor blir hennes känslor. Och så börjar känslorna gå i ring och hon blir förvirrad och vet inte vad som är upp och ned till slut. Och när kvinnan är nedbruten psykiskt och inte har någon egen självbild, hon har ingenstans att vända sig, utan han är den enda hennes referensram överhuvudtaget. Han vet bäst. Hon tänker till slut som han tänker. Och hon tänker hela tiden utifrån vad som blir bäst för honom. På kvinnojouren i Norge fortsätter Annas och Karolins tillstånd att försämras. Caroline vill inte prata med någon och kan knappt äta. I dagboken skriver hon: "Hjälp, jag orkar inte mer. Livet är ett helvete." Anna verkar må ännu sämre. Det var ju en av disse jentene som till stadighet prövde att ta sitt eget liv. Som skar upp armene och det var ju massor runt det. Inte ens när Anna försöker ta sitt liv ser Bellas vänner någon anledning att söka vård för henne. De satanistiska pedofilerna har förgreningar överallt. Risken är för stor att någon från nätverket arbetar på sjukhuset i Oslo. Det var de som ordnet upp med att bandagera och medicinera och sådana ting. Jag hade ingenting. Alltså, jag syns ju det var märkligt att... Men jag visste inte nog om dessa människor till att veta vilka rättigheter de hade eller vilka möjligheter till att behandla och så vidare. Men jag lot dem då göra dessa tingene för att det blev sagt att de har ansvar. Hur många gånger försökte hon ta livet av sig? Inte den första dagen, men i alla fall andra och tredje dagen så skar hon sig upp i alla fall 2-3 gånger, vill jag tro. Sen så fick de panik igen och bara skulle packa ihop sina saker och snabbt flytta därifrån. Varför fick de panik? Jag vet inte. Alltså, de fant inte fred någon sted. De följde sig inte trygga någon sted. Och även om man inte säger så mycket så måtte de egentligen följa denna frykten. För de är helt ute i fingertuppa. Vi har inte sett människor som har varit så extremt rädda. Det var på gränsen till ett hysteri. Tove Smådahl ser att varken Caroline eller Anna längre kan hantera den ständiga flykten. Så till slut får alla fem flytta hem till henne. Nu har Tove Smådahl också använt sina kontakter inom polis och rättsväsende. Vi hade ju politibeskyttelse i mitt hem. Fick ni polisen i Norge att tro på den här historien? Det har jag aldrig spört politiet om. Medan Bellas vänner är ute och försöker få igång en process mot det svenska pedofilnätverket går veckorna och Caroline börjar förlora hoppet. I dagboken skriver hon: "Det var länge sedan jag tänkte så här mycket på döden. Döden finns i mina tankar nästan hela tiden." Caroline hade det inte bra. Väldigt ofta så satt Caroline på golvet. Sammenkröpet som en liten hund.
Och hur deprimerad hon var, det spörte jag aldrig Karolina om, men hon var ofta väldigt leisa. Det såg jag, och hon försvann liksom in i sig själv när hon satt på golvet. Jag ville bara dö. Slippa allting. Jag kommer ihåg att jag skrev avskedsbrev till alla mina släktingar hemma. Att de skulle få reda på hur det egentligen hade varit. Tove Smådal känner att hon börjar förlora kontrollen över situationen. Och hon ringer till kvinnan på departementet i Sverige för att få hjälp. Ja. Vid ett par anledningar så tog jag kontakt med den person som tog kontakt med mig. Och sa att detta går inte bra. Jag sa att en av jäntorna ville hem, men att hon fick inte lov. Och vad sa hon då? Nej, jag prövde ju att uppfordra den personen i departementet att ringa till och si att nu måste det göra som jag sa. Men de ville fortsatt inte, de ville ju ha kontroll på situationen till hela tiden. Karolins reaktioner på situationen får inte Bellas vänner att backa på något sätt. Tvärtom svarar de med hårdare kontroll. Caroline skriver, alla andra bestämmer över mig. Jag vill inte vara med dem längre, jag orkar inte med det. Men jag fick aldrig själv. De jagade mig när jag sprang ut. De satte ju då alla dessa gränserna hela tiden. På när de skulle upp och när de skulle sova och... Att de inte fick lov att ringa någon. Och det var ju det de fryktade mest, att dessa jäntorna skulle gå och ringa. Varje kväll måste Tove Smådal hjälpa Bellas vänner att gömma alla mobiltelefoner. Så att inte Anna eller Caroline ska kunna gå upp på natten och ringa i smyg. När Caroline till slut får lov att ringa ett samtal hem ser de till att hon inte kan be om hjälp att komma därifrån. Och jag fick ringa en gång. Då satt de bredvid mig och sa vad jag skulle säga. Då skulle jag säga att liksom allting var bra, att jag fortfarande var med på lägret och ja, att jag mådde bra. Gjorde du som de sa? Ja. Jag ville inget heller än att bara skrika liksom, hjälp mig. Nu har flykten pågått i mer än 2 veckor och Bellas vänner är på väg till ett nytt gömställe. Tove Smådal lyckas mot löfte om att fortsätta gömma Caroline, övertyga jourtjejerna om att lämna kvar henne. Och när Bellas vänner åkt blir det också möjligt för Caroline att få sin vilja igenom. Tove Smådal kör hem henne till Sverige. Och hon blev ju bara så glad. Så när jag kom tillbaka till Bornholm så satt jag och gråt hela kvällen. Det borde varit stoppat för de kom till Norge. Och jag borde ha stoppat det själv. Mm. Så jag tar mycket stark självkritik för att jag inte gick in och stoppade det själv på ett mycket tidigare tidspunkt. Jag trodde på historien till att börja med. Som man ska. Men i eftertid kanske jag inte hade stoppat det de första dagarna, men efterhvert så borde jag ha bara stoppat det. Och sagt att nu är det nog. Idag har Caroline svårt att förstå att ingen på allvar ifrågasatte den hotbild Bellas vänner målade upp. Men flera kvinnor som arbetat på kvinnojourer säger att de inte är förvånade över att det kan gå så långt som i hennes fall. Det är inte regel, det är jag helt säker på, inom kvinnojoursrörelsen. Men det är klart att det kan hända. Och det kan vara av olika grader. Det här var ju det grövsta. Men ingenting som förvånar mig alls. Inte alls. Lena Widding-Hedin menar att alla berättelser som bekräftar att män är förövare och kvinnor offer tas emot okritiskt inom rörelsen.
Faran är att även historier om osannolika övergrepp betraktas som sanningar. Och att myter sprids av jourkvinnor som slutat tänka kritiskt. Fundamentalister som inte tänker efter och inte väger å ena och andra sidan argument mot varandra, utan har en övertygelse och den kör de ut stenhårt. Och sen då så kan man också alltså, piska upp stämningar som kan vara tämligen farliga, som det här exemplet då. De jourkvinnor Bellas vänner kom i kontakt med under flykten ifrågasatte aldrig ledarnas historia. I alla fall inte tillräckligt för att ingripa. Just då så reagerade jag inte på det så mycket, för jag mådde så dåligt på sig själv. Så jag liksom kunde inte rätt reflektera till det. Men nu i efterhand så tycker man att någon borde fråga liksom hur det var eller vad det kunde komma sig att man var där. Och, ja. Feministiska systrar, kvinnor, tjejer och övriga. I 20 år... Caroline gjorde en polisanmälan som inte ledde till mer än en nedlagd förundersökning. Men Rox vet att Caroline anser att hon behandlades mycket illa av en av deras jourer. Ändå såg man på Rox ingen anledning att ta kontakt med henne. Istället försvarar Rox ordförande Bellas vänner. Nej, men jag utgår väl ifrån att det har funnits ett hot, annars skulle de ju inte ha stuckit därifrån. Men hur kan du utgå från det när tjejen själv säger att det inte fanns något hot och att hon inte hade varit utsatt för det här? Ja, men det fanns ju tydligen någon grupp kring henne. Du får liksom kontakta och diskutera med Bellas vänner. Men du utgår på allvar ifrån att det ändå kan ha funnits ett hot även om hon själv sa att det inte fanns. Ja, jag tycker det låter väldigt märkligt om man sitter och bara kommer på själv någon sån här bedömning att nu tar vi och flyr här för att det skulle vara någon trevlig trip. Det tror jag inte. Så tror jag inte. Utan det är klart att det måste ha förekommit hot någonstans. För att de ändå har tagit det här beslutet och sticker. Så du tror på den här historien om att satanistiska nätverk hotade de här tjejerna och att de måste fly? Det kan jag tro på. Uppenbarligen anser Rox ordförande att Bellas vänner kan ha gjort rätt bedömning oavsett Carolines uppfattning. Och det här hänger ihop med en generell syn på den utsatta kvinnan, menar Lena Widding-Hedin. På den jour där hon arbetade reagerade hon ofta på bemötandet av den hjälpsökande kvinnan. Problemet uppstod i att hon ville inte lyssna på vad de sa till henne om hur hennes situation var. Det finns inom Rox en utbredd uppfattning att det våld kvinnan utsätts för försvagar henne så mycket att hon förlorar förmågan att tänka självständigt. Att våldet kan pågå under lång tid ser man som ett bevis för att mannen utsatt kvinnan för hjärntvätt som gör att hon accepterar våldet. Caroline märkte hur hennes egen vilja krockade med jourtjejernas förväntningar på henne som offer. De ville att man skulle vara väldigt sårbar och väldigt... Ja, de försökte ändå få henne att bli självständig och säga vad man tyckte och tänkte. Men när man väl gjorde det så var det ändå fel. Och medan kvinnan kan ses som ett utplånat offer menar kritikerna att bilden av mannen ofta är den motsatta. Han är entydigt ond. En mansbild som skapar grogrund för situationer som den Caroline hamnade i. Den här som jag upplevde otroliga hatet gentemot män och vad män står för. Så jag menar, jag har varit på tillställningar där man har stått upp och sjungit häng alla männen och döda alla männen, och där jag gick ifrån och var djupt chockad alltså. Där finns en sån tudelad uppfattning att kvinnor är bra och män är dåliga. Man ska tro på kvinnor men inte på män. Alltså en svartvit, lite biologisk inställning att kvinnor är per definition att lita på, men inte män, va? Och det är farliga saker. I Umeå, där Carolines mardrömsresa började, finns också en annan av Rox jourer. Här började rörelsens samarbete med Eva Lundgren. Och här blev man tidigt övertygad om hennes uppgifter om satanistiska ritualmord. Kvinnojouren i Umeå anses vara en av de mest radikala. Jag har valt bort ganska många män i mitt liv. Alltså, sådär. Jag umgås knappt med män.
längre. Jo, alltså helt klart det blir så att man väljer bort, men i större och större utsträckning så har det blivit. Det är skönt att vara bland tjejer, där man kan vara sig själv. Alltså, sådär. Och det har ju också varit en stor process för mig. Att komma, alltså få insikt i att jag trivs mycket bättre med bara tjejer. Förut, för något år sedan, kanske 2-3 år sedan, då var jag ju helt emot att ha separatism till exempel. Där man bara, alltså där man är bara kvinnor. Så. Emma och Elinor har som alla som vill arbeta på en rockskor fått gå en kurs i kvinnojourskunskap. Här på Umeå kvinnojour är Gunilla Nordenfors med och utbildar de nya. Ja, men det är ju just det här som har kommit fram i forskning också. Att män slår för att de vill behålla makten över kvinnan och kontrollen. Och visa att det är han som bestämmer. Och också då för att det fungerar sexuellt som det gör idag. Att det handlar mycket om våld. Sex och våld hör ihop och att det kan bli för många män. Alltså de får en lustkänsla av att använda våld. Gunilla Nordenfors har också varit med och författat litteraturen till jourens kurs. Kriget mot oss kvinnor pågår för fullt i hela världen och i Sverige. Men vi formerar oss i kvinnojourer och i andra kvinnoorganisationer. Vi bygger våra fältlasarett och gör det möjligt för kvinnor att säga ifrån. Emma och Elinor beskriver kursen som ett feministiskt uppvaknande. Det är liksom aldrig att man tar någon man eller kille för given. Mm. Och liksom bara, ja men det... Varför skulle inte han vara en schysst kille? Så tänker man ju aldrig nu. Hur tänker man istället? Att han är väl precis som alla andra. Att han tjänar precis lika mycket på det här samhället som alla andra. Att den här orättvisan består. Och Gunilla Nordenfors ser män som inte är våldsamma mot kvinnor som undantag. Jag tror ju att det kan finnas några enskilda män som inte skulle kunna göra det faktiskt. Som inte skulle kunna... använda våld. Men jag tror att det stora flertalet kan göra det. Och kanske också fler skulle göra det om de inte riskerar få fängelsestraff eller riskerar någonting själv. Slå en kvinna? Ja. Det handlar ju om makt i grund och botten. Att män har haft väldigt länge makten över kvinnor och barn. Och att de kommer att använda alla medel för att behålla den här makten. Och då måste man måste ju hålla... Vill man behålla makt över någon måste man ju då liksom trycka ner den personen. Så. Såg ni det så här innan ni engagerade er i kvinnojourarbetet? Nej, det gjorde inte jag. Inte alls. Eller alltså, jag kände väl att det var någonting som var väldigt fel, men man kunde inte sätta fingret på vad det var och varför eller hur det kunde komma så att det var så. Gunilla Nordenfors ser även män som inte skulle tvinga till sig sex som undantag. Många män kan ju liksom tvinga till sig sex och kan... Många män är inte intresserade av att hon verkligen tycker att det här är roligt. Gäller det där de flesta män också, tror du? Ja, det tror jag gäller de flesta män. Men jag säger inte att det inte kan finnas något undantag. Tror att de flesta män också våldtar kvinnor? Ja, kan man säga. Rocks bild av män och kvinnor bygger till stor del på professor Eva Lundgrens teorier om vad som händer i våldsrelationer. Här slår mannen för att han anser att han har rätt att göra det. För att uppnå makt och kontroll över kvinnan. Och för att han njuter av våldet. Den maktens erotisering som också finns i våldets normaliseringsprocess, nämligen detta här enorma kicke som många män får av... och kontrollera kvinnans livsutrymme och efterhvert liv och död. Vad är det för kick du pratar om? Jag snackar om ett väldigt starkt erotiskt kick
som jag uppfattar som ett maktkick. Sånt som männen snackar om det i alla fall. Att det här är att vara man. Detta här som jag nu får till, nämligen att det är jag som bestämmer hennes liv och hennes död. Och kvinnan i relationen upphör med tiden att vara en egen individ. Hon har, som det heter, normaliserats. Hjärntvättats att acceptera våld och övergrepp. Men nu snackar man om en process där våldet gradvis kan förstås och upplevs som ett vanligt inslag i ens vardag. Och ett normalt inslag, ett acceptabelt inslag. Det är ju det vi snackar om. Men Eva Lundgren har fått mycket kritik för sin teori. För att ha dragit generella slutsatser från en grupp som det inte är rimligt att generalisera utifrån. En grupp fundamentalistiskt kristna par. Margareta Hydén är en av kritikerna. Det fanns en massa situationer där våld var inte bara tillåtet utan var nästan påbjudet. Nämligen när djävulen på något sätt hade kommit in i bilden. Om jag förstod saken rätt så var resonemangen att djävulen och kvinnan stod närmare varandra liksom redan från början. Och mannen och Gud stod varandra närmare redan från början. Och när då kvinnan gjorde vissa saker och liksom så, då var det ett tecken på att djävulen hade fått kommit liksom fram mer eller någonting i den stilen. Och då skulle han fördrivas. Männen i Eva Lundgrens studier motiverade ofta våldet med den plikt de fått av Gud att tukta och fostra kvinnan. Något som kvinnorna kunde acceptera. Hon har en motsträvig själ och hennes kropp är vild. Så jag har varit tvungen att använda alla de redskap Herren givit mig för att leda henne och föra henne fram till helighet. När han känner djävulen närma sig mig och gripa tag i mig. Det råder ingen tvivel om att djävulen har boning i mig. Då försöker han slå ut honom. Man kan inte köpslå med Guds gåvor. Det var därför jag var tvungen att tämja henne. Tämja detta i henne. Tack Jesus. Det är väldigt få i vårt sekulariserade samhälle till exempel som överhuvudtaget pratar om djävular och Gud. Vi har inte det språket alls. Och det är inte det som då tillåter oss att göra någonting mot varandra. Och jag vill påstå att vi i vårt svenska samhälle vi har en väldigt låg tolerans för våld. Men Eva Lundgren har aldrig sett det som ett problem att generalisera utifrån dessa män och kvinnor. Hon menar att hon har studerat vanliga par där hon har sett samma mekanismer. Men när hon ska ge ett exempel tar hon upp Sara i Knutby. Jag tycker att Sara i Knutby är ett väldigt gott exempel på våldets normaliseringsprocess. Och hur det är möjligt för en ung, uppegående, mycket intelligent kvinna och leva igenom denna processen och bli ingen. Bli totalt tillintetgjort och bli en zombie som tänker och känner som Helge. Men menar du verkligen att man utan vidare kan jämföra Sara i Knutby med vilken kvinna som helst i Sverige? Ja, alltså i betydningen att man brytes totalt ned över relativt kort tid. Att man kan göra det i den kombinationen av våld och andra kontrollmedel och det utövas på detta klassiska sättet, ja. Eva Lundgren gör alltså ingen skillnad mellan människorna i Knutbyförsamlingen och vilka svenskar som helst. Det som hände Sara kan hända alla kvinnor. Våldet beror inte på det extrema i Saras situation, utan på det normala i det samhälle vi alla lever i. Män slår för att ha makt över kvinnorna. En makt som enligt Eva Lundgren är accepterad i vår kultur. Och män som inte slår kan ha hittat andra metoder att kontrollera kvinnan. Det går an att uppnå precis detsamma utan våld. Psykiska misshandlingsprocesser finns också utan inslag överhuvudet av fysisk våld. Och kvinnor som har erfart och sås i bägge delar eller som lever i ett fysiskt våldsförhåll vet att det alltid är massa psykiska dimensioner med detta här. För exempel att bli ingen och bli en zombie. De säger alltid att det är det absolut, absolut värsta. Det är de psykiska sidan av detta här. Så det går an att uppnå total kontroll över ett kvinnoliv på helt legitimt sätt. Så det är ett svar på det.
Detta leder fram till själva kärnan i den världsbild som allt Rocks arbete utgår ifrån. Alla former av våld och kränkningar hänger ihop som en konsekvens av att vi lever i ett patriarkat. Misshandel, våldtäkt, mord och även incest anses alla vara uttryck för männens överordning. Den enda skillnaden mellan en man som är svartsjuk och kontrollerande och en man som förgriper sig på ett barn är att pedofilen går längre i utövandet av sin patriarkala makt. Här talar man inte om religiösa fundamentalister, störda män eller sjuka pedofiler. Alla är patriarker. Eva Lundgren menar att inte ens de satanistiska sekter där de rituella övergreppen ska pågå är något avvikande. Hon talar om det som vår kulturs hemliga hjärta. Man ska inte bara tro att det är liksom speciella människor eller speciella subkulturer med speciella subkulturella rötter. Det är väldigt vitt och brett det här. Även det här gäller alltså personer som vi skulle kalla för normala? Ja, det är i stor utsträckning folk som fungerar uhyre bra socialt. Och många har ju väldigt högt uppsatt ställningar också. Om det nog är ett kriterium på normalitet. Och med denna världsbild är det också naturligt att Rocks ordförande inte ifrågasätter historier om satanistiska nätverk. De här uppgifterna om att det finns satanistiska nätverk som håller på med ritualmord, var kommer det ifrån? Ja, det kommer ju alltså ifrån egna berättelser från kvinnor som kommer till kvinnojouren, självklart. Men man har ju aldrig hittat några lik efter de här... Men vad vet vi om det? Vi vet att man aldrig har hittat några sådana i Sverige. Det vet man. Mm. Och det har ju inte heller försvunnit några sådana barn. I Sverige. Hur vet du det? Hur kan du säga det? Därför att när det försvinner barn i Sverige så vet man om det. Aha. Håller du inte med om det? Nej, men jag vill inte. Jag säger det. Jag svarar inget på det. Men i flykten undan dessa nätverk lyckades Bellas vänner hela tiden skaffa hjälp. Det visar sig att den departementskvinna som hjälpte Bellas vänner är regeringens expert på kvinnohandel och prostitution, Gunilla Ekberg. Jag måste säga att något jag är stolt över så är det att jag lyckades hitta henne och anställa henne. För hon har spelat en oerhört stor roll för Sveriges anseende utomlands. Caroline har hela tiden hoppats att någon av de inblandade ska medge att det som gjordes mot henne var fel. Ja. Man hoppas ju att någon liksom ändå ska ta på sig ansvaret och liksom se att liksom, ja, det blir fel. Men det är ingen som vågar göra det. Du hjälpte jouren Bellas vänner, vet jag, med ett fall. Kan du beskriva det? Nej. Varför inte? Det kan jag inte. Känner du till vad som hände efteråt? Jag vill inte prata med det. Nej, jag tycker inte det är rätt mot de som var inblandade. Jag har pratat med en av de inblandade. Mm. Och hon säger att hon inte var med på den där flykten frivilligt. Ja. Känner du till det? Nej, det vet jag ingenting om. Bellas vänner blev ju polisanmälda efteråt när hon kom hem till Sverige. Även om det är det här vi ska prata om så vill inte jag prata om. Varför inte? Du hjälpte ju till. Tänker du inte att det är ditt ansvar att prata om det också? Du var ju inblandad i det här. Jag har pratat med Caroline, som hon heter, som säger att hon inte var mer frivilligt när de flydde till Norge. Det vet jag faktiskt ingenting om, den delen. Men du hjälpte ju till med flykten till Norge. Evin, du gör en kvinna väldigt illa om du gör det. Men ni gjorde ju henne väldigt illa. Nej, jag vill inte ta med. Jag tycker att det är väldigt orättvist. Alltså, jag gör man inte. Och på väg ut vill regeringens expert och före detta jourkvinnan Gunilla Ekberg göra klart att man inte ska räkna med hjälp på en kvinnojour om man sviker rörelsen. Men räknar inte med att du kommer få hjälp med kvinnojour. Vad sa du? Räknar inte med att du kommer få hjälp med kvinnojour.
Jag kommer inte få hjälp av en kvinnojour. Antagligen inte. När då? Om jag skulle bli misshandlad av en man, menar du? Det blir ju så när man sviker. Bellas vänner kunde ta hjälp av regeringens expert när de flydde med Caroline. Men Rox har haft inflytande på betydligt högre nivå. Det blev ju ändå så att vi kom att ha samma uppfattning. Och det är alltid en styrka för en regering om man har en stark organisation vid sin sida som, så att säga, där man bekräftar varandra. I nästa veckas Dokument inifrån berättar vi hur Rox åsikter flyttade in i regeringskansliet och förvandlades till sanningar. Vi inte vill, massa